Så, hej, välkomna till så här tjänar du pengar på att sälja Office 365 mot SMB-kundsegmentet då. Peter Nix heter jag och jag jobbar som affärsutvecklare med Office 365 och framförallt jobbar jag med partners, affärsutvecklande egentligen, att röra sig mot att sälja molnaffären och lite extra inriktning just på Office 365. Nu ska vi gå igenom lite grann hur sälja, vad sälja, hur tjäna pengar, kringtjänster, merförsäljning. Ja, egentligen grundläggande kring försäljningen. Hur många av er idag säljer Office 365 redan nu? Nu börjar jag lite handuppräckning för en hälften ungefär. Jag kommer gå igenom lite olika typer av partnerkategorier för... Och så får vi se om ni passar in i någon av dem, om ni håller med där också. Det första jag tänkte säga, för er som jobbar med Microsoft-affären överlag, så kan jag visa två trendkurvor egentligen. Den blå kurvan visar våran traditionella, jag säljer en licens till er, till en kund. Kunden installerar på sin dator. Och sen det kommer en ny version 3 år senare, så köper jag en ny licens och installerar den på min data. Alltså den traditionella licensaffären. Det är den blå stapeln och den har varit störst i SMB-segmentet. Det här visar för hela världen ska jag säga. Och det är lite gamla siffror också, det är några månader bakåt. Men den visar den traditionella. Den orangea visar Office 365-affären. Och hur den växer. Och det finns ingen produkt någonsin i Microsofts historia som har växt så snabbt och blivit så stor affär så pass snabbt som Office 365 har gjort eller blivit. Det skiljer sig, två saker som skiljer sig i den här kurvan. Dels har det gått lite längre tid än den här. Stapeln pekar ännu lite brantare i Sverige. Sverige är en av de länder som går absolut bäst i den här affären. Och SMB-segmentet är ett segment som går ännu lite bättre då. Så vi befinner oss på en plats där det går riktigt bra med Office 365 och det här är ett kundsegment som suger upp det här mycket, mycket snabbare än andra kundsegment. Det är lite snabbare beslutsvägar. Så i Sverige, det är inte långt, om vi inte redan har gjort det har vi faktiskt den här redan brutits. Eller kommer göra det väldigt, väldigt snart att 365 passerar, eller molnaffären om man säger så, passerar den traditionella on-premises-affären då, i det här då. Mm? Så de partner som vi ser som satsar på molnet, ja, de är självklart med i den här tillväxtkurvan. Och man liksom är intresserad av tillväxt och växa i den, så är det bra att ha en strategi eller tänk för hur ska vi göra med 365. Vi har kort agendan idag vad jag tänkte gå igenom. Jag tänkte olika partnertyper som finns och hur man kan sälja 365 beroende på vilken typ av partner man är. Vad ni kan sälja. Bara några exempel på saker som ni kan sälja. Förutom 365 i sig själv. Hur ni kan sälja. Och sen några såna här enkla wins så jag kallar det för. Två stycken på slutet bara som ni kan testa dem. Skjut dem på några kunder. Det är 2-3 enkla wins som jag tror att ni kan vinna affärer på. Redan inom ett par månader. Och ni får avbryta också. Så har ni frågor, tycker att jag säger någonting helt knasigt eller bara en följdfråga eller någonting. Så antingen så svarar vi på den snabbt eller så kommer vi svara på den, parkera och svara efteråt. Då. Olika typer av partner då. Och här tror jag att vi har tre olika partnerkategorier. Då. Så får vi se vilken ni tycker att ni liknar mest här. Då. Men partnerkategori nummer 1 är de som är duktiga på migreringar. Vi hjälper våra kunder att flytta sig från en äldre version utav kanske Office eller Exchange eller något sånt. Man sitter med 2007 och är intresserad av att komma upp på senaste version. Man är duktig på att migrera kanske även från konkurrerande plattformar. Man flyttar kunderna till en annan miljö. Då. Och har hela sin specialist. Det är vår liksom huvudkärnuppgift. Eller det vi liksom är riktigt duktiga på. Är det några av er som skulle säga att ni befinner er där? Inget? Ja? Ja, ni börjar där. Ja. Och ni kommer se hur de här går ihop i varandra lite också. Den andra delen är det vi kallar för, om man säger så här, lösningspartner. Och då kanske man är inne och tittar på, men vi är en partner, vi är lite mer inriktade på unified communication. Hur man kan samla sin kommunikation under ett paraply, effektivare kommunikation inom organisationen. Kanske bara titta lite på telefonilösningar. Man tittar på samarbetslösningar, projekthantering.
beslutsstöd, olika typer av stöd för verksamheten. Man kanske utvecklar egna applikationer på SharePoint riktat mot verksamheten på olika sätt, och intranät och så vidare. Och det här är ju en annan partnerkategori som kanske historiskt har sålt sina lösningar mer till högre kundsegment, alltså större kunder. Men med hjälp av Office 365 så blir det faktiskt nu möjligt att sälja det här till SMB-marknaden också. Jag kan ta ett typexempel. Om man ska sälja ett intranät som bygger på SharePoint. En kund kanske behöver köpa 2-3 servrar. För SharePoint-servrar. Så det är hårdvara man måste köpa in. Man ska köpa SharePoint-serverlicensen som kostar 60 000 kronor styck. Och man ska ta hand om implementation, utrullning, all hantering. Det börjar bli knepigt att hålla sig under 500 000 kronor för ett sånt typ av projekt. Och sen så är det då 1000 kronor per användare ungefär för licensen. Så serverlicens och sen användarlicens då. Och det funkar för stora företag, stora organisationer som har väldigt många per server, och det blir definitivt försvarbart om man kan sätta upp det, och det har man gjort historiskt, vilket gör att vi har väldigt många större företag som använder sig av SharePoint. Vi har mindre kunder som har kanske kört SharePoint Foundation eller Lite-versionen av SharePoint då. Det som vi nu kan faktiskt göra med hjälp av molnet och Office 365 som SharePoint Online är en del av, är att man kan sälja då ett SharePoint till per användare och månad för ungefär 20 kronor. Ett exempel på det. Sen kan ni lägga till er konsulting för att få det här intranätet att passa för den här kunden. Men själva tjänsten och vad SharePoint kostar är 20 kronor per månad. Om man bara tittar på SharePoint-delen då. Så det här 20 kronor i månaden kontra en investering på kanske 500 000 kronor. Alltså det här öppnar upp en helt ny marknad tack vare molnet då. Och en låg insats, kostnad per användare och månad. Vilket gör att ni kan sälja, ni som jobbar med SharePoint-lösningar mot SMB-marknaden. Det var ett exempel. Man kan göra det här med varenda produkt. Samma sak med Lync. Exchange kanske många redan kör, men det finns flera områden där man kan titta på det här. Då. Hur många är inom lösningskategorin utav er? Vi hade några stycken i förmiddags. Ja, ett par stycken. Ja. Säljer ni Office 365? Jag kommer inte ihåg hur ni räckte upp handen i början. Säljer ni då på Office 365 idag? Eller är det mer on-premises? Det är ju definitivt mer on-premises, men det liksom ser ju det här för kunder. Ja, är det samma ungefär? Ja. Tredje kategorin om man tittar då, det är de som är partner som är, vi tar hand om er IT. Det kan vara allt ifrån att vi driftar kanske några servrar åt er. Vi kör lite grann hostat och vi kör lite grann i Office 365-molnet. Eller en mix av de olika för olika kunder. Vi kan, men just den här, man driftar hand om miljön, man kanske utvecklar en del åt kunden. Börja kanske röra sig upp i diskussionen, även börja prata med verksamheten för att vilka tjänster ni behöver, vad har ni för utmaningar i verksamheten som vi kan stötta med IT för att få komma in där. Och det är liksom att ha, ja men de här grejerna, då, att bli verkligen en rådgivare åt kunden. Ja men de här grejerna, de kommer vara bäst för er att köra i Office 365. Men ert HR-system och CRM-systemet här och något affärssystem kanske, ja men då gör vi så här istället. Och ni är utspridda över de här olika lokationerna. Man hjälper kunden att sätta upp det på rätt sätt. Och man kanske bygger någon applikation eller någonting extra. Man blir, får man något problem eller strul så ringer man till den partner som hjälper att sätta upp. Man är liksom företagets IT-avdelning, drift och rådgivare. Och kan hantera alla de olika delarna. Och hjälper kunden liksom att ja men vi lägger, flytta mellan de olika plattformarna. Vi har kört vissa saker hostat. Nu kanske vi lägger någon sak i Azure. Hantera allt det här åt kunden då. Och där ser vi de som är riktigt duktiga på det här tjänar bra med pengar. När vi tittar bland våra partner som är riktigt duktiga och på just det här området så finns det bra pengar att göra i SMB-segmentet då, på dem. Då. Så att det blir inte bara ett projekt hela tiden. Utan det blir så fort någonting nytt dyker upp hos en kund. Då är man alltid den som kunden frågar först i den här. Man bygger trovärdighet och långsiktighet också. Är det någon som är där? Tjänar ni mycket pengar? Ja, ni är med där. Ja. Går det bra? Ja, vi har ju områden som... Ja. Ja. Precis, och jag sa det, det kommer...
Jag sa det, ingen kommer säga att vi är bara där eller bara där, eller men hänger ihop då. Men just att kunna vara snabb in i den nya världen, det ser vi har några partners som sticker ut lite grann, att de leder den lite grann, lite extra och inte titta för mycket bakåt i backspegeln, då går det ganska går bra för dem. Det är kul att se faktiskt. Så, det är olika partnerkategorier och sen så kan man då utifrån det, vilken historik man har, blir ju givetvis så kring vilket erbjudande man går ut med till marknaden. Alltså kommer man med lösningshistorik och jobbar mycket med intranät, hur kan vi sälja Office 365 på intranätet, kommer från UC-perspektivet, kommer från en migreringspartner och så vidare, så blir det lite grann utifrån vilka paket och erbjudanden man går ut med till kunderna. Vad för någonting kan ni sälja då? Jag ska ta den första, liksom 1.0. Liksom, vad är det för någonting man säljer? Det var några av er som inte hade sålt Office 365. Man kan även ta liksom lite repetition på det. Och det är, vad innebär att sälja Office som en tjänst? Vad innebär att köpa Office? Alltså, nu köper Office 365 istället för en vanlig tjänst. Det första jag skulle säga då, att den ena, och det här är då den traditionella, jag vill ha en Office 2013. Om jag köper Office 365 istället för Office som jag installerar på min dator, den här, då innebär att jag köper, det är som en prenumeration, det är en tjänst som ligger till mig som jag köper. Jag köper en tjänst som en prenumeration. Vilket innebär att jag får installera Office på 5 olika enheter per person. Min PC, Mac, iPad, mobiltelefoner, räknas som en device i och för sig, men olika enheter, 5 olika enheter. Och den är alltid uppdaterad. Du får alltid senaste version. Skickas ut små uppdateringar hela tiden löpande. Så jag kommer alltid sitta på den senaste versionen. Köper jag Office 365, då får jag faktiskt mer funktioner än vad jag har i 2013 redan. För det har gått ett år som vi lanserade 2013. Så små uppdateringar löpande så man hela tiden sitter på bästa senaste version. Man gör sitt sista migreringsprojekt. Är jag uppe på Office 365 en gång, då kommer jag alltid sitta på senaste version. Så det är en del. Den andra delen här, om man inte gör det, då köper jag Office 2013. Sen har jag den statiskt tills det kommer en ny version. Om det nu kommer någon där. Men det kommer väl kanske en 2016 eller sånt där, skulle jag gissa. Och då får man vara tredje. Då får man göra det här migreringsprojektet. Jag har en dator, en licens ofta. Då. Det finns lite varianter där man har par användare och sånt också. Men det är de stora skillnaderna i det här. Det som jag också kan säga som tips i det här när ni pratar med era kunder. Säg att ni har en kund som säger att vi tar en SMB-kund med 50 medarbetare. Hej! Vi är intresserade. Vi sitter med Office 2007 eller kanske med 2003 eller någonting. Vi är intresserade av att titta på Office 2013 eller senaste versionen av Office kanske de bara säger. De frågar efter den här, men om ni säger till dem, vet ni vad, jag kan erbjuda er Office 365 istället med de här fördelarna som jag har sagt. Plus att ni kan erbjuda Exchange, plus att ni kan erbjuda hela SharePoint, vad det innebär. Plus att ni får länk i den. Och så själva Office-klienten. För samma kostnad. För M-planen kostar ungefär lika mycket och den innehåller alla de delarna som jag nämnde. Så det verkar jättedumt att välja den om jag kan få allt det här till samma kostnad. Och säger kunden, jag vill inte ha alltihopa, jag vill bara ha Office just nu. Bra, då kör vi bara Office nu. Men om ni säljer en M-plan, då kan ni komma till dem och knacka på dörren. Men vet ni vad, ska vi flytta upp Exchange i målet? Då har ni ett migreringsprojekt. Ska vi komma igång med Lync? Ska vi bara använda oss av OneDrive i SharePoint? Hantera dokumenten. Och så kan man växa därifrån. Så varje kund som ställer frågan, jag är intresserad av Office. Säljer ni den varje gång, det är jättebra. Men säljer ni den istället så skapar ni affärsmöjligheter för själva både kortsiktigt och långsiktigt att sälja fler tjänster. Samma kostnad för kunden, men möjligheter till fler tjänster. Sen ska jag prata om också hur ni kommer tjäna mer pengar på att sälja den rent marginalmässigt och få pengar just nu som vi har. Kampanjer och sånt. Ja. Samma kostnad, på de här två, den och den paketeringen som vi kallar för M-plan inom Office 365. Jag ska visa de olika planerna vi har. Det här är en engångskostnad. Det finns varianter där du har annuitetsprogram på dem genom Open Value Subscription. Så det är om man tar motsvarande annuitetsprogram där man har rätten till senaste version. Så det är jättebra att du säger det. För det är där man kan ha löpande per kostnad och där vi har Open Value-program, då fördelar man kostnaden över flera år. Den kostnaden där blir ungefär. Så att gör man en lite snabb matematik på det så kommer man fram till ungefär samma kostnad. Och så får man med allt det andra också.
som blir bjuden på Exchange, Link, SharePoint, som storföretagen har suttit och betalat ganska stora pengar för som man köper separat med egna servrar och allt vad det är. Mm. När vi tittar, vad innehåller Office 365? Vad säljer ni mest utav i Office 365? Om man börjar, eller vad leder ni med när ni pratar om Office 365 med kunder? Är det helheten eller plockar ni vissa delar bara mest? Vilket är det först? Jag kan svara på den. Nej. Det som ofta är att det börjar ofta med Exchange. Det är det vi ser generellt på marknaden. Man flyttar oftast mejlen i molnet först. Det är ganska vanligt. Det innehåller givetvis Office då. Innehåller Lync Online för videokonferenschatt. Använder ni Lync allihopa? Ja. Mm. Vi har SharePoint Online för att hantera dokument, intranät, externt samarbete. Och sen så givetvis Exchange. Sen finns det tilläggsprodukter och sånt man kan koppla till. Om man köper det som kallas för e-plan så följer även Yammer med på köpet. Ingår Yammer även då i den. Men här, jag skulle säga, det här är nog grunduppsättningen i när man pratar om Office 365. Och vi ska prata lite grann sen om vad är det för värden som finns i respektive del att lyfta fram till kunden. Så att vi inte bara säger delkomponenternas namn. Vad är Office 365 och vad är det för värden man får då? Det här är de tre grundpaketeringen jag pratade om, M-plan och E-plan, som jag ska, om jag backar tillbaka till den då. Så då har vi den som kallas för små businessplan. Ja, det passar de absolut minsta företagen, eller med minst antal användare. Kostar 80-90 kronor i månaden ungefär. Innehåller ungefär samma, det som vi såg innan. Midsize-planen innehåller samma sak som jag visade innan också. Och Enterprise-planen samma sak också. Och då kan man börja säga, ah, men vad är skillnaden då mellan dem? Och det ni kommer stötta på mest, och jag skulle, det som är lite dumt med det här, man ska inte haka upp sig för mycket på antalet användare här. I den här. Vi ser många kunder som befinner sig i Enterprise. Eller förlåt, många små kunder som även köper den som heter Enterprise. Så vad är det då som är skillnaden mellan de här två? Midsize passar jättebra för kunder som säger att vi vill flytta upp, alla medarbetare ska upp i molnet. Och alla ska flytta allting till molnet. Och det räcker med grundfunktionaliteten i exempelvis SharePoint och Exchange. Då är den här prisprestanda absolut bäst för de kunderna. Allting ska hit, alla ska ha det här och ingenting annat. De delkomponenterna, då är den bäst. Nackdelen med den, om man backar med den då, så den passar bra för väldigt många. Nackdelen med den då blir att den är inte så flexibel, den är lite låst. Och den är låst på så sätt att vill man köpa till andra komponenter och sånt så blir det ganska knepigt. Så att Enterprise-planen, vad ger den? Jo, den ger mer funktionalitet. Det är en sak. Den ger möjligheten till att blanda i molnet och on-prem. Så är det så att kunden säger att jag vill ha vissa saker i molnet, i exempelvis SharePoint, och jag vill ha vissa SharePoint och saker på egna servrar. Då är jag täckt licensmässigt på båda två. Det är inte här. Så det är en ganska stor skillnad. Så många kunder vill ju ha mailen i molnet, men jag vill fortfarande köra SharePoint-server ett tag till. Ja, men då ska du definitivt titta på den. Och är det så att du vill ha andra tilläggsprodukter som Project och Visio för några användare, ja, då ska du också titta på den, för det går inte att lägga till den andra heller. Så ökad flexibilitet, du kan växla mellan olika program så att några bara sitter med Exchange, några sitter med E1-paketeringen, några har E3 som innehåller Office-klienten. Mycket större flexibilitet, både när det gäller olika paketeringar, blandning mellan olika användare och om du har i molnet och egna servrar. Den här kostar runt 180 kronor per användare om månad och den kostar strax över 100 kronor per användare om månad. I då, skillnader. Mm. Är det mycket, eller får ni få respons från kunderna på priserna? Är det någon som tycker att det där var alldeles för dyrt? Eller tycker de att det är bra pris? Så att vi upplever att det är väldigt, väldigt sällan som jag får respons på att det var alldeles för dyrt. Det händer nästan aldrig att jag stöter på den faktiskt.
när vi är ute och pratar med våra kunder. Och har de suttit med den, köpt de här tjänsterna och byggt egna lösningar själva tidigare och driftat miljön själva, då är det ju definitivt, då tycker ju alla att det är superbilligt. För de vet ju vad de sitter och betalar för det här när de får drifta det själva. Sen lite som en liten celltrappa eller cellstege som ni kan göra. Kunder börjar med att flytta mailen till molnet. Det är jättebra, man sparar pengar. Man får hjälp med antivirus och sådana här saker. Följer med i tjänsten också. Men det är ingenting som användaren märker egentligen. Användaren har inte fått någon ny tjänst. För man hade Exchange förut och nu har det molnet. Kanske lite ny funktionalitet för att man hade en äldre version av Exchange. Men inte någon dramatisk förändring. Det är fortfarande mail och kalender som jag använder. Vill jag passa på att kanske utveckla fler sätt att kommunicera än mail? Jag vill kunna delta i möten var jag än befinner mig någonstans. Kunna hoppa in i videokonferenser, chatta med kollegan, se om vilka kollegor som är närvaro på. Då ska jag höra med länken såklart. Så lyfta den och då kommer helt plötsligt ny funktionalitet till medarbetaren. Och lyckas vi flytta den från bara Exchange till Lync, de två tillsammans, kan man bara titta på den paketeringen som heter E1. För den kostar runt 55-60 kronor i månaden. Och de här två tillsammans ligger runt 40 kronor, så kan man lika gärna ta den. Och tar man den paketeringen, då får man även med SharePoint och Yammer. Så lyckas man bara lägga till en komponent, så kan man sälja hela E1 istället. Strax under 60 kronor i månaden så får man med hela den här raden. I den paketen som kallas E1. Och är man då sen steget ovanpå det, är du intresserad av en ny Office-klient? Ja, då blir det med alla de Office-applikationerna. Vi gör en sista migrering, du är uppe i molnet, du köper hela den tjänsten. Och då blir det den paketen som heter E3 som kostar 180 i månaden. Så det är en ganska straightforward hur man kan sälja upp i den rent produkt för produkt. Nu är det inte så man säljer produkt för produkt. Men hur man ändå kan tänka rent strategiskt. Om ni har målet i slutändan med kunden, vi ska ha en E3 på den här kunden i slutet. Det är vår ambition. Okej, bra. Vad kan man ändå ha den med sig i införsäljningen när man tänker till? Och sen så, vad är det för olika saker vi ska säga till respektive kund för att få med alla delkomponenterna? Och så blir det en E3 då. Nästa steg utöver den här, det blir ju E4 har vi en paketering som heter inom Enterprise-planen också. Den här går inte heller att komponera med M-plan. Så är man intresserad av att använda Lync för telefoni, alltså ersätta telefonväxel, så är det ganska... Är det någon som har sålt det till att börja med? Det är inte många som har gjort det för att det är jättesvårt. Det är ganska komplicerat att sätta upp Lync-servrar. För det finns... Microsoft säljer inte Lync som tjänst för telefoni. Alltså telefoni där. Så ska man sätta upp det på egna servrar och kräver specialistkompetens för att klara av det. Och det blir ofta ganska kostsamt. Jag har sett offerter på uppåt 1 miljon kronor för att sätta upp det åt en kund. Stora företag, inga problem, för de ersätter en telefonväxel som kostar dem betydligt mycket mer. Men för ett mindre företag, det är inget alternativ ens. Det man kan göra med Lync-telefoni, så har vi en partner, en operatör som heter Celip, som säljer den som en tjänst. De har en hostad miljö för Office 365 för telefoni. Och ni kan vara deras partner på samma sätt som för 365. Så säljer ni med Celips telefonilösning, ni dubblar inte affären, men nästan. Genom att få till det. Microsoft 20 spänn till. Det är inte jättemycket mer. Men alltså steget mellan de här två. Men med deras tjänster och allting som tillkommer. Så jag tror att det ligger runt 170 kronor. Nej, man får prata med dem, Celip. Men jag tror att det är ungefär runt 170 kronor till per användare om månad. Så man dubblar nästan affärens omsättning. Och jag tror att det är motsvarande marginaler som du kan generera på den affären. Så titta på, säljer ni ändå telefoni eller vill gå in på det området och ta helhetsansvaret hos kunden. Titta på det, för ni behöver inte skaffa er den djupa tekniska kompetens som det krävs för att sätta upp egna servrar. Utan ni kan sälja det och den passar ganska bra till SMB-marknaden för den typ av lösning. Så den är väldigt spännande. Celip.com tror jag de kör. Men den är... De kör egna webinars och sånt som ni kan vara med och lyssna på om ni är intresserade av det. Och sen nästa bit då, det är att fråga kunden hur många product och visser ska ni ha? Är det
100 medarbetare i en organisation så kommer ni se att det kommer vara någonstans oftast mellan 10 och 20 stycken. Hur många projektledare finns det, assistenter och liknande som används av Project, eller finns det någon som sitter och ritningar, flödesscheman och så vidare i Visio, organisationsscheman, så får man ungefär en attach på det. Glöm inte att ställa frågan på det. För det är en liten en fråga som ändå, om man ändå säljer, får ni till 10% till där och då växer kanske affärens värde med 20%. Så det är ganska, man får till ganska mycket genom en liten införsäljning, så kan man öka affärens värde ganska mycket ändå. Och de fungerar, det är ju klienter, de fungerar på samma sätt som Office. Så att man får 5 enheter och de heter Project Pro för Office 365, Visio för Office 365. Så det fungerar. Och kan ligga i samma tenant som en E-plan. Kan inte göra det med M-plan, det blir lite stökigt där fortfarande. Mm. Är det någon som säljer hela vägen ut idag? Så det finns mer att lägga till. Så börjar man, får man en krok, en eller två krokar här, så kan man ju, finns det en ganska rak väg framåt där. Vilka olika delar. Och man behöver ju inte ha E4, man kan ju ta E3 och lägg till. Alltså det är såklart. I det här då, där ni tjänar pengar givetvis, ganska mycket pengar just nu på Office 365, jag ska gå igenom det lite senare. Men framförallt som ni kan tjäna pengar på, det är era tjänster som ni har, som ni säljer till. Ni som jobbar med migrering och sånt, det är ju förstudier, själva utrullningen som är en del. Och sen så pratar man ju om managed services, där det är ni som är leverantören av Office. Alltså Microsoft står för tjänsten, men det är ni som är den som ser till att tjänsten fungerar hos kunden. Man pratar managed services här. Det är fiktiva siffror, men det är lite uppskattningar för den input vi får från partners, hur det ser ut ungefär. Men just den här managed services, att kunna, det är allt ifrån liksom att vara kundens helpdesk, man har några frågor, hur funkar det här? Vi har lite nya medarbetare som ska jobba extra här över sommaren. Det kommer nya löpande uppdateringar, vad händer här, hur funkar det, kommer det lira ihop med våra andra system? Hantera alla de här bitarna åt kunden. Det är en sån som vi rekommenderar att paketera ihop det. Det här skulle jag säga, det här är basnivån. Paketera ihop de här grundtjänsterna ihop med Office 365 och så är det en faktura till kunden för alltihopa. Så att man inte säljer 365 här och sen så försöker ni haka på era tjänster efteråt. Det blir svårare. Man kanske förväntar sig de här sakerna från början. Och i och med att prissättningen är ganska låg på Office 365 så finns det bra möjlighet att sälja till era tjänster i det här då. Och sen så kan man titta på utifrån nästa steg, om man ska sälja till ytterligare tjänster, value-add services här, så utbildningar. Alltså ni har ju hjälpt kunden att spara en massa pengar genom att flytta sina tjänster till molnet. De har fått nya tjänster, kanske konsoliderat, tagit bort andra tjänster som de satt och betalade men som nu kan ersätta sig 365. Nu har ni frigjort pengar, ja, kunden kanske vill spara en del av det. Men en del av det så får ni möjligheter att kunna sälja andra typer av tjänster. Utbildning tror vi jättemycket på, det är någonting vi ser. Det kommer nya typer av produkter som Lync och SharePoint som kunderna kanske inte har använt tidigare, som man behöver grundläggande utbildning på. Och sen det kommer löpande nya saker då med produkterna. Man kan sälja alltså customiseringar, att anpassa lösningen, integrera mot andra system för den enskilda kunden då, hur det kan vara. Enklaste typexemplet är att man bygger någon form av intranät eller extranät eller externa samarbetsytor, färdiga mallar och så vidare till kunderna för den då. Och sen den sista biten där, det är ju egentligen att vara en business advisor åt sin kund. Alltså en rådgivare där man sitter och diskuterar med kunden. Bra, vad har ni för affärsmål under kommande året? Vilka utmaningar har ni under kommande året? Vad är det för stora förändringar som sker i organisationen under kommande år? Sen utifrån det kommer bra, det löser vi med de här olika delkomponenterna. Vad kan vi göra i 365? Vad behöver vi bygga ut ytterligare? Och vad ska vi komplettera med? Och det vi ser, de som säljer och är mest framgångsrika i 365, de är
väldigt duktiga på just den sista biten. I och med att det blir inte lika mycket teknik att sitta och diskutera med kunden. Utan det är mycket mer hur använda teknologin. I och med att när man väl har fått grejerna till målet, då handlar det mycket mer om vad ska vi använda det till, hur ska vi ha det. Det är inte lika mycket bara att prata med IT-chefen att se till att få det att fungera. För det kommer komma igång och fungera mycket snabbare. När de väl har flyttat dit så är vi där. Hur ska vi använda det? Vad ska vi använda det till? Vilka avdelningar och olika sånt. Hur många tycker att ni är duktiga på att sälja mot verksamheten kontra IT? Eller är ni bättre på IT? Jag tror vi måste bli mycket bättre på. Microsoft måste bli mycket bättre på att sälja till verksamhet också. Vi och våra partners. Alltså det är där vi ser att gör vi inte det, då dyker Dropbox upp. Då dyker Project Place upp. För de skaffar sig det här på egen hand annars. Mm. Men så fort vi hinner prata med dem så gillar de vad de får se. Då. Så, hur kan ni sälja då? Det blir nästa. Nu har vi pratat om vad ni ska sälja och sen så hur. Och du har tagit fram en liten säljguide. Du ska få har jag tryckt upp den till och med. Ni kan få den här. Ni som har gått den här utbildningen nu, eller vi går igenom här, ni kommer ju kunna det här. Men ni kan se det som en lathund till säljare som inte jobbar med 365 dagligdags. Jag författar den här längst fram till, eller medförfattare. Jag och Helena satt ihop den här tillsammans. Och ni ska se det här som, ni ser det är inte, är det någonting som saknas i den här? Exchange är inte med, för den är alltid med. Så vi tänkte så här, hur kan man växa från Exchange? Och då är det för en vanlig säljare att ställa 2-3 frågor per område. Och får man bara svaret ja på en av dem så är det bra. Den komponenten borde vara med och den är ekonomiskt försvarbar utan problem. Exempelvis då, skulle det vara bra i er organisation att kunna delta i möten var man än befinner sig med hjälp av videokonferens från sin egen dator utan något speciellt? Skulle det vara intressant för er? Nej, absolut inte. Nej, okej. Skulle det vara intressant att spara resekostnader och miljöpåverkan? Har ni någon sådana mål i organisationen att ni exempelvis skulle vilja spara det med 30%? Ja, men det vore i sig bra. Bra, in med Lynk, för då är den betald. Och jag kan säga att bara den frågan betalar hela Office 365. Om du får ner reskostnaden med 20-30%. Och mycket mer. Man kan titta på Office. Ska vi göra en sista migrering? De här migreringsprojekten. Och ni vill ju gärna ligga lite längre fram. Ha det senaste. Men det blir de här tunga migreringsprojekten. Ska vi köra en sista migrering en gång för alla? Och så kommer ni hela tiden sitta med senaste version. Ja, det är ett bra tillfälle att göra den över sommaren. Ni är lite lugnare på verksamhet på den här sidan. Skulle det vara bra att ha ett Office som du faktiskt kan köra på alla dina enheter? Du har ju en Mac och en iPad också, tillsammans med din PC. Skulle det inte vara bra att kunna köra det på alla de tre? Ha en sån färdig på samma sätt. Och externt samarbete. Hur gör ni när ni samarbetar externt? Sitter ni och mejlar varandra? Kör ni Dropbox? Eller hur gör ni när ni samarbetar externt? Har ni några bra lösningar för det? Eller skulle det vara smidigt? Vi kan sätta upp en samarbetsportal åt er där ni kan bjuda in externa användare på ett smidigt och enkelt sätt. Det är bara att skriva in, dela, skriva in adress, skicka och sen så är de inbjudna till samarbetsytan. Några sådana frågor per område, får man bara ja på någon av dem? Och då är det den här säljguiden är till för. Jag har lagt upp den i vår Office 365 Jammer-grupp om ni är med i den. På Microsoft Partner Network så ligger den, jag la upp den idag faktiskt. Så det står som en kommentar högst upp, om ni vill ha den elektroniskt också. Så ligger den där. Men ni kommer inte behöva den här. Utan det är för alla kollegor som inte kan de här sakerna. Mm. Och när man säljer till kunderna, så jag har några ämnen för behovsanalysen. Lite klassiska försäljning, inledning, behovsanalys, komma med ett förslag och sen avslut. Så det här är sådana saker som är bra att ha diskussion med kunderna innan ni presenterar en lösning baserad på Office 365 så att ni trycker på rätt knappar hos kunderna. Då.
Det här fungerar ganska bra i workshopform eller bara som ett 1-1-möte eller på ett annat sätt då. Men att få kunderna att börja berätta om de här sakerna. Ni behöver inte ta allting om ni kan skapa er egen palett. Men att börja prata om samarbeta externt. Vilka krav har de på IT-lösningar? Men är era medarbetare nöjda med den? Känner sig nya unga människor som är nyanställda i er organisation? Känns det som att det är bra fräscha grejer ni har? Har ni behov av att kunna jobba mobilt? Alltså jobba från olika platser? Hur många har det? Vilka då? Vad skulle det innebära om ni kunde göra det på ett bättre sätt? Sitter ni och betalar massa pengar till Project Place? Svarar de ja på det, jättebra. För då kan ni säga att så här, vet du vad, vi tar samma pengar. Vi behöver inte göra en besparing. Vi tar samma pengar. Så lägger vi det på 365. Och då får du, om det här är funktionaliteten i Project Place, så motsvarar det ungefär så här mycket. Alltså hela den funktionaliteten får in i den här motsvarande delen i SharePoint. Och då får du hela SharePoint. Du får Office. Du får Exchange. Du får Lync. Och så SharePoint då, och möjligtvis även Yammer för samma pengar i princip. Så det är en jättebra fråga att ställa, för då kan jag säga bra, vi tar de pengarna och lägger här istället, så kommer ni få mycket mer. Och ni får den här externa samarbetsytan. Hantera möten var man än befinner sig. Prata om hur bedriver ni projekt? Har ni ett intranät? Jag har faktiskt inte nämnt det än, men du får faktiskt en hemsida också med Office 365. Med SharePoint Online. En enkel hemsida visserligen, men duger gott och väl för väldigt många SMB-företag. Jag kanske inte skulle ha som en e-handelsplats, men en vanlig grundläggande hemsida, så kan du få en bra sån med SharePoint Online som ni kan hjälpa kunderna. Och hur mycket pengar lägger ni på den nu i er hemsida idag? Den kan vi ta bort. Får ni information av Office? Några grundfrågor som ni kan ställa. Får ni bara svaret ja på ett eller... alla organisationer har de här utmaningarna, stora som små. Får ni bara svar ja på en eller två av de här där kunderna är intresserade av att gå vidare, så är det inte 170 kronor per användare om månad mycket. Helt plötsligt så blir det 170 kronor per användare. Gör om det till antal minuter i kostnad, alltså anställningskostnaden. Är det en halvtimme? Hur många minuter mer produktiv och effektiv med de här verktygen för medarbetarna i organisation för de här 170 kronorna om man sätter i det här sammanhanget? Och det är ett mycket bättre sätt, upplever vi i alla fall, än att gå in. Vill ni ha en lösning för chatt och videokonferens? Ska ni ha en ny Office-version? Vill ni ha mejlen i molnet? Det är två olika sätt att prata om det. För får vi ett hugg på någon av de här områdena, sen går man till IT och förklarar det är de här lösningen vi ska ha på plats, så upplever vi att det funkar, går mycket snabbare. Då. Och det är ett mycket större värde för kunden i den här. Och det blir lättare att komma långt bort i kedjan. Känns den här som att den skulle gå att använda? Gör ni på liknande sätt idag, eller hur? Är det någon som gör på något annat sätt? Ja. Alltså, vi tycker det funkar bra. Vi använder en hel del själva och vi gör workshops tillsammans med partners där man kanske bjuder in 10 kunder, så sitter man då. Så får man kunderna prata med varandra kring de här ämnena. Det är rätt spännande. Så, nu går vi vidare på hur säljer då. Det är en sak, några av er som har sålt Office 365. Har ni sålt det via, vet ni om ni har sålt det via Open eller vår direkt advisor-modell? Ni som har sålt online. Har kunden lagt beställningen till Microsoft direkt och ni har fått en fee från Microsoft? Eller vet ni hur ni har sålt? Vi har sålt den själva. Ja. Via Open, med Open License. Ja, men bra. Är det någon annan som kör direkt den här direktmodellen eller advisor-modellen kallar vi den för? MOSPA. Det finns många, vad är det? Känt bara många namn. Den ursprungliga modellen när vi började sälja Office 365, det var kunden lägger en order till Microsoft, talar om vem deras partner är och så skickar vi ut pengar till partnern. Då var det en viss procentsats. Lite mer första året, betydligt mycket mindre de övriga åren som löper på. Så jag tror att det är 16% första året och sen 4% per år tror jag det blir sen efter det. Sen 1 december då, så har vi gjort om, och det är helt och hållet utifrån er feedback. Vi vill kunna fakturera kunden själva, vi vill inte att kunden lägger år hos er. Om vi ska vara den som är leverantören av Office 365, så vill vi kunna fakturera. Vi vill kunna paketera ihop det med våra egna tjänster.
Så att vi har 365 och våra tjänster på en faktura till kunden. Vi vill kunna sälja så som vi alltid har sålt licenser. Varför ska vi bara sälja på ett helt nytt sätt bara för att det är en tjänst? Så vi ändrade. Den gamla modellen finns kvar för de som vill. Men vi har gjort om nu så att det vi förespråkar nu är ju egentligen att göra så som våra partners har sagt att man vill göra. Att kunden lägger en order till sin återförsäljare. Återförsäljaren lägger en order till sin distributör. Alltså Techdata, Also eller Ingram. De lägger orden till oss. Och sen så kommer fakturan tillbaka samma väg. Skillnaden här är att vi betalar ju inte någon fee till er. Alltså någon kickback. Det heter inte kickback, det heter... Ja, vi betalar ingen pengar tillbaka till er. Men ni lägger på er marginal som vanligt här. Så att ni kunde säga, jag vill köpa Office 365, en plan. Ni köper in den för 100 och sen så lägger ni på er marginal och säljer den för 115. Alltså motsvarande. Det är på samma sätt där då. Så där finns det så den modellen är ganska rak. Ni känner igen den. Ni säljer det så med alla era många övriga produkter som ni köper och säljer från distributör. Kan passa på att ta in fler produkter från distributören. Kan få hjälp ifrån distributören med alla de här krångliga licensfrågorna, processfrågor, nycklar. Jättebra att ha en distributör i ryggen som backar upp er i er affär kring just de här bitarna som är lite mäckiga. Microsoft kan inte alls ge samma typ av stöd i våran partnersupport. Det är mycket bättre att ha en distributör som hjälper er. Så det här är den nya modellen och alla partners som jag sitter och pratar med egentligen, som jag har diskuterat med, nästan går för den här modellen. De som kanske väljer gamla modellen fortfarande som jag har pratat med, det är kanske med väldigt, väldigt litet företag. Där man inte klarar av att hantera stora fakturer. Man vill inte ens det överhuvudtaget. Utan jag vill bara fakturera för konsultingen. Jag vill verkligen inte ha den här affären. Och det är ofta kanske riktigt fåmansbolag som tittar på den gamla modellen. Men gillar man gamla modellen, vill fortsätta med den, så finns den kvar. Och det här är den andra modellen där man gör en årlig fakturering till kunden. En gång per år en faktura. Man har fakturarelationen med sin kund. Och vid varje tillfälle har man faktiskt möjlighet att sälja till någonting mer också. Några frågor på den? Nej. Det vi har nu också, som inte jag nämnde, det är att om ni säljer på det här sättet som jag visade nu, så får ni faktiskt en högre marginal. På ett sätt som inte jag sa först. Ni kan få en högre marginal just i det här kvartalet vi befinner oss i nu. Jag brukar säga fram till midsommar för det är enklare. Men det är det här kvartalet vi befinner oss i nu. Så har vi då en incentive-modell. Så går ni till en distributör och säger så här, ja, men jag är intresserad av de här extra 28% som går att få från Microsoft. I en cashback kallar vi för. Så får ni 28% marginal. Alltså ni har ju er egen marginal. Men vi har en cashback där vi betalar pengar till våra partners i den här modellen då. Det är kampanjmässigt, finns ingen liksom garanti att det här ligger, eller det kommer inte ligga för alltid, det vet vi. Det här gäller under det här kvartalet då. Och er distributör kan hjälpa er med att få till det här. Det gäller faktiskt även retroaktivt för om ni har gjort affärer under april månad. Så se till att ta den. Så har ni kunder som funderar på att köpa Office, som vi sa i början där, jag är intresserad av att köpa 20 stycken Office 2013. Acka in med dem i en M-plan så att ni kan sälja mer tjänster på dem på sikt. Så ökar ni er egen marginal också ganska kraftigt här. Det blir ganska mycket pengar om man räknar på det. Har ni kunder som ni vet har funderingar på att gå till Office 365, se till att stänga dem i det här kvartalet för att få den här extra marginalen som vi ger just nu då, i den. Mm. Det är lite kul. Jag gillar den här kampanjen. Jag tycker det är en tydlig signal också. Vi satsar på partner. Vi hade kunnat dra ner priset och gett kunderna en rabatt. För det är vårt årets sista kvartal och så ska man spurta lite grann. Ni vet hur större företag håller på. Nu lägger de pengarna på partners istället för att dra ner priset. Så att vi har en kampanj där partners tjänar extra mycket pengar. Så jag tycker det är ett starkt signalvärde till våra partners i den. Mm. Så, short step och jumpstart. Jag tänkte visa, det är två stycken pl-
plattform eller hjälpmedel. Det här är, oj, ska vi se. Så. Den här ligger också på min jammergrupp då, men det heter Jumpstart. Och är det här är egentligen när ni kommer tillbaka och pratar med ni är ju säljare. Och men för de som ska ha teknisk träning så ser ni här ligger massa filmer för teknisk träning för att komma igång. Kan vara till nyanställda eller för sådana som inte riktigt har kommit igång med Office 365. Det här är för att komma igång det första steget. Att börja lära sig. Så det är massor med bra filmer. Jag vill få en översikt på SharePoint Online ur ett tekniskt perspektiv. Sen kan man gå in liksom hur man sätter upp det, administration, customiseringar och så vidare. De ligger på en så här halvtimme till en timme lång ungefär. Lite blandat. Jag tror det finns någon som är lite kortare. Men riktigt, alltså just att ha det samlat på ett ställe är väldigt bra då. Inte för säljare i första hand. Om man inte är väldigt teknisk säljare, då kan man titta på dem också. Sen har vi en annat som heter ShoreStep. Vad är det för någonting då? Jo, det är en som kallar ett ramverk för partners att utveckla sin molnaffär. Om man börjar då steg ett, getting started, kom igång med eran Office 365 affär. Då ligger det utbildningar, lär dig lite grann om vilka möjligheter som finns. Get to know Office 365, hur ni registrerar, hur man säljer och kommer igång och gör sin första, andra, tredje affär. Har ni gjort en 3, 4, 5 affärer sen, kommit igång, ja, då kan man börja titta på nästa nivå då. Grow your cloud business. Okay, hur gör vi? Så får man olika guidningar i hur man kan jobba mer med lead generation, mer effektiv i sin säljprocess, öka marginalerna och så ni klickar på grow då, så kommer ni dit. Och sen den sista då, det är när ni verkligen har gjort Office 365 till en del av er kärnaffär. Kanske ligger på 25-30 affärer som ni har genomfört och verkligen liksom, det här börjar bli en bra affär för oss. Är det någon som befinner sig där idag? Är det någon som har gjort mer än 5 affärer? Nej, inte än. Nej, ja, du vet inte. Nej, men det, är ni inte där så då, kan ni, då är det getting started som gäller. Eller så kan ni börja titta på grow your business och optimize. Då är det verkligen och liksom, det här är en motor hur vi börjar tjäna. Liksom. Så säga, de flesta, många, om man säger, vi har ju flera partner som befinner sig just i optimize och verkligen, det här är en motor som vi verkligen, man har hittat sin grej liksom, så som man liksom sitter och tokkör. Man lever, det är, liksom, det är navet i hela det man gör, man leder med hela tiden. Och så har man byggt hela affären med tjänster där runt omkring. Men sen är det många som, det är lite om de här tre olika partnerkategorierna, var man befinner sig, hur långt man har kommit mognadsmässigt. Men här är, det som jag gillar med den här, det är faktiskt att det är, var man än befinner sig mognadsmässigt så är det en guide och hjälp hur man tar sig framåt. Vissa saker kommer ni tycka är riktigt bra, vissa saker kommer ni säga, sådär. Men det, så är det alltid när det är inte är helt skräddarsytt per partner. Då. Så den rekommenderar jag att gå igenom och titta på. Och ligger som en del av Microsoft Partner Network. Och här ligger lite olika, det är olika partners här nere som sitter och talar om hur de har gjort sin affär. Så det är lite referenser från partners. Vi ser när det kommer. Där. Sen tänkte jag ta två stycken enkla wins som jag kallar för, som ni kan enkla för liksom, se om ni kan stänga på det här sättet innan sommaren. Har ni några kunder som på något sätt har indikerat för er, ja, men jag är intresserad att skaffa med senaste versionen av Office. Vi sitter på gamla versioner, alltså det är någonstans i konversationen, ja, men vi var intresserade av senaste versionen av Office, eller kanske till och med sagt Office 2013. Vet inte ens vad Office 365 är för någonting. Har hört begreppet, men inte. Jag vill ha senaste versionen av Office. Det är det de säger. Då, eller sälja in att de som är intresserade, eller borde vara det. Ja, då blir ert svar efter idag. Det blir att visste du att du kan få
Office 365 istället då. På 5 enheter, du kan få mail, chatt, videokonferens, samarbetsytor, dokumenthantering och så vidare för ungefär samma pris om vi tittar på en M-plan, om det är den ni väljer att leda med. Den tror jag ni skulle kunna fånga hos många kunder. Där ni bara säger, alltså den här vanliga, någon kund som säger jag är intresserad av att köpa Office. Och är det så att jag vill inte ha samarbetsytor, videokonferens och chatt. Det kanske är någonting för framtiden, men just nu vill jag bara ha Office. Ta den ändå. Och så, för det är samma pengar. Du får det på 5 enheter. Bra. Vi tar en M-plan och så får du Office på 5 enheter i alla fall. Det är inte mer, det är inte liksom, är det värt 100 kronor i månaden per användare? Det blir 1200 kronor per år och användare. Det som är bra för er, som jag sa innan då, det är att ni kan sälja på de här. Du har redan köpt de här tjänsterna. Ska vi flytta mejlen till molnet? Ska vi komma igång med Lync? Ska vi titta på hur ni kan hantera dokumenten i OneDrive istället? För att ni sitter och tar allting lokalt. Samarbetsytor och allt det där. Så tar ni det steg för steg. Och då har ni någonting att verkligen kunna... Och sen har ni en årlig fakturering mot kunden hela tiden. Så kan ni bara växa, växa, växa på den här kunden. Mm? Skulle den funka, tror ni? Ja. Superlätt. Ja. Nästa då, det är en kunden som säger jag är inte så, det är många som säger mejlen kanske vi ska flytta till molnet. Det här med mejl, jag har hört det. Vi tänkte börja med mejlen och flytta till molnet. Jag har läst mycket om molnet. Det är inte frågan om vi ska dit utan när och hur, men vi vill komma igång och vi tänkte vi börjar med mejlen, för det har vi hört att det är bra ställe att göra då. Men istället för att bara sitta och sälja Exchange då, som vi har gjort alldeles för mycket också, vi ser jättemycket av våra partner som enbart bara stannar på mejlen. Ja, då istället, men vet du vad, ska vi passa på istället att titta på hur vi kan förbättra kommunikationen i er organisation istället för bara titta på mejlen. Det finns ju en massa andra sätt att kommunicera. Och om vi ändå ska göra den här flytten till molnet, så kan vi passa på att ge medarbetarna möjligheten att få videokonferens, chatt, närvaro och så vidare. Och det ni säljer blir den paketering som heter E1-an. Det kostar 60 kronor i månaden. Är det värt 60 kronor? Då får vi det också. Och sen vet ni vad, så får de faktiskt även mer SharePoint och Yammer. Men då behöver man inte sälja in alltihop, utan man säljer med ett par komponenter som rör, om man vill använda begreppet Unified Communication, så kan man göra det då. Och så har ni den. Och sen så därifrån E1-an, har de köpt E1-an, när de sen väl vill ha Office, då kan du växla upp mellan E1-an, så växlar man upp till en E3. Det kan man göra då. Så att då har de, när de väl sen vill byta, om de inte vill byta Office-klienten på en gång, ja, men när det väl är dags att göra det, då växlar vi upp från en E1 till en E3. Och så har ni där då. Mm. Och så får ni ju massa marginal på det här fram till midsommar och extra mycket. Och det man får på köp, just vad det jag sa där. Dessutom får man med SharePoint och Yammer med E1 och Office Online faktiskt också. Det som heter Office Web Apps förut. Mm. Vilken av de här två känns närmast till hans, tror ni? Men det är så som ni känner era kunder. Är den övre eller undre? Eller? Den undre, ja. Jag tror den också faktiskt. Så den här är många som flyttade först. Jag tror att den här är för er som har kunder som ändå, alltså på löpande så här, man sitter och funderar. Det är ett litet större projekt ofta. Att byta klient. Att byta server är en mindre grej, eller flytta till molnet, för det är ingenting som påverkar klienten i sig. Så det är ett lite större jobb. Bättre för er i och för sig. Men jag tror att för alla de som ändå funderar på att byta klient, ja, då är ju den övre klockren. Ska jag säga. Så med det, är det några frågor? Vi har 3 minuter kvar i den här. Har ni fått det ni hoppas på, eller har ni fått... Saknar ni någon del eller några frågor i det här? I den. Jag kommer finnas kvar här. Helena, produktchef för Office 365, är kvar också. Vill ni ha några fler säljguider och dela ut till era kollegor, så finns de i pappersform här, men annars finns de ju elektroniskt även i vår Yammer Office 365-grupp. Gå gärna med där. Ni kommer få information om hur ni kommer med där annars, om ni inte är det redan. Där kan ni ställa frågor till oss, diskutera med oss kring Office 365 och försäljning, och se hur många parter som hjälper varandra också. Men annars så får jag tacka så jättemycket för er tid och lycka till med försäljningarna i den här. Så, tack så mycket.